4108 på en, på en ungdomssajt genomfördes en undersökning av nöjesvanor hos svenska ungdomar i en viss åldersgrupp. 1000 slumpmässigt utvalda besökare på sajten tillfrågades och 640 av dem svarade. I Sverige, I Sverige finns totalt 800 000 ungdomar i denna åldersgrupp. Hur stor är populationen? Som ni ser här, här är populationen nu. 800 mm. Hur stort är, st är stickprovet? och där är 1000 Hur många procent av tillfrågade svarade? så 640 om jag skriver c här ändå. Så c här. 640 dividerat med 700, nej, 1000 blir det. Jag är fortfarande i vision. 1000, så om vi har 0,64 eller 64 procent. Kan man ta bort den där då? Så 64 av 100 är 64 procent. Eh, D Varför är det osäkert? Om resultatet av undersökningen gäller för hela populationen? Ja, det, det, det handlar om ungdomssajt och uh, om man besöker inte den där sajten trots att man har internet då är man inte då får man inte vara med. Så det är bara de som går, i, på internet, eller går in på internet som får vara med i den här undersökningen.